Ja, vad säger du om det? Ja, som sagt, molntjänster för personlig produktivitet finns här, funnits i 2 år. Det är bara att sätta igång och använda dem. Det är så, det är dags att plocka upp nästa talare på scen. Mina damer och herrar, en varm applåd för Thomas Leine. Ja, jag vet ju inte säkert, men jag misstänker att många av er som har installerat ett CRM eller affärssystem kanske inte testade systemet så där vansinnigt mycket innan ni slog till och köpte det. Ni köpte något och hoppades på det bästa helt enkelt. Ja, kanske inte riktigt så gick det till. Ni gjorde säkert en grundlig undersökning, en genomlysning av alla era affärsprocesser. Ni mappade det mot ett antal affärssystem eller CRM-system. Och sen bestämde ni för någonting och ni kanske gjorde en provinstallation helt enkelt. Och under några korta intensiva dagar med hjälp av konsulter så testade ni igenom de här affärsprocesserna för att se om de verkligen funkade. Men tänk om det hade varit lite enklare att testa systemet. Om fler användare hade kunnat få möjlighet att testa. Och också ni som kör Microsoft Dynamics idag, tänk om ni hade fått möjlighet att testa en ny modul, en ny funktion i systemet under en period innan ni bestämmer er för att köpa systemet. Det hade varit lite fiffigt. Jag representerar Microsoft Dynamics CRM och även våra affärssystem, ERP som vi också kallar dem, Dynamics AX och NAV. De här systemen har blivit väldigt populära, mycket tack vare att användargränssnittet är någonting som är väldigt familjärt, ser ut som Office, Outlook och så vidare. Men också interaktionen till övriga Microsoft-programvaror. Sist men inte minst har de blivit populära för att det finns en mängd olika branschlösningar till de här systemen. Utvecklade av oss och våra duktiga partners. Jag tänkte prata lite grann om molnet och hur våra kunder använder molnet som tjänst till våra affärssystem idag. Och jag vet att det kanske inte är så enkelt som jag sa att click, try, buy inte fungerar på ett affärssystem helt enkelt. Utan det behövs lite mer än så. Jag vet att ni som är i större organisationer här idag, ja, ni har en stor utmaning. Det är ett stort strategiskt beslut att välja ett nytt affärssystem. Ni har kanske flera olika system, olika öar av system som heller inte kanske pratar med varandra så bra. Så ni måste göra någonting. Ska man byta ut allting på en gång? Eller ska man ta det i olika faser? Och vilka delar ska man börja med i så fall? Och hur vet man när man byter ut olika delar att det kommer funka i slut med varandra? Oftast har ju traditionellt varit att man installerat och det ska vara på en IT-plattform. Så då har man kunnat valt en IT-plattform först och det är inte alltid så enkelt. I offentlig sektor, ja då kanske ni brottas med samma utmaningar. Men också det här med säkerhet. Vad får vi lagra i molnet när det gäller ekonomidelar och kundrelationer? Behörighet då? När det är så enkelt att plocka på fler användare. Ja, men hur gör vi då när folk börjar eller också slutar hos oss? Hur hanterar vi det? Mindre företag, ja, ni har ju samma behov av affärsstöd som de stora. Men lite begränsad investeringsbudget. Lite mindre än de stora, men samma krav. Hur kan vi underlätta för er att få ett avancerat affärssystem till en mindre kostnad som är mer rimlig? Ja, det finns otroligt många saker man kan förenkla med molnet. Det förenklar inte allting. Och jag tror personligen att vi kommer se en gradvis övergång till molnet. På affärssystemsidan så finns det en mängd av tjänster idag som man kan använda i molnet. Jag tror att det är där vi kan börja. Några saker som jag tänkte ta upp, det är bland annat e-handelssajter och betalningsrutiner. Vi har flera av våra kunder som använder externa e-handelsplatser idag för att exempelvis sälja ut sina hyllvärmare. Men det kan man också använda till andra olika branscher. När varan är såld på till exempel eBay så skapas en försäljningsorder i affärssystemet automatiskt. Till det behövs en betalningsrutin, kreditkontroll naturligtvis.
Och det har ju funnits en längre tid nu i molnet som en tjänst. Men vi har också utvecklat kreditkortshantering som vi släpper nu här under hösten. Och det passar väldigt bra, för vi släpper också en AX för retail. Så vår retail-lösning kommer ha inbyggd kreditkontroll som en tjänst i molnet. Andra saker, det finns ju mängder av små applikationer som tjänster i molnet som många använder sig av och gärna kopplar sig till våra affärssystem. Det kan vara sökfunktioner, kartor naturligtvis, passar ju utmärkt att koppla till både affärssystemet och CRM-systemet. Men även många andra applikationer, kopplingar till transportföretag, speditörer för att se var varan är på väg. Sen har vi ett antal färdiga lösningar som ganska nyligen kommit ut på marknaden. En heter Bistro. Det är en lösning för byggd på Dynamics NAV, gjord för redovisningsbyråer som kan hjälpa sina klienter lite mer effektivt. Det här är också ett bra sätt för ett mindre företag eller ett startupföretag att snabbt komma igång med fakturering och sin bokföring. Så det är något som heter Shared Service Center. Och det är en delad ekonomifunktion. Passar kanske lite bättre på större företag där man har en koncern med många olika ekonomiavdelningar. Och här kan man väldigt kostnadseffektivt slå ihop allting till en tjänst som en delad ekonomitjänst för hela bolaget. Eller delar av bolaget. Sen har vi naturligtvis alla våra branschlösningar. Alla finns inte idag som tjänster i molnet, men de är snabbt på väg ut och kommer att bli tjänster i molnet här över tiden. Ett exempel som har funnits i flera år, det är AX resebyrålösning. Här har vi en tjänst som hjälper resebyråer att snabbt komma igång med sitt nya affärssystem. Och dessutom så jobbar man alltid med den senaste releasen. Bara det är en fördel. Ja, som ni ser, det finns mängder olika applikationer och tjänster för molnet idag. Och jag tror personligen att vi kommer se en gradvis överföring. CRM:en i all ära, den går ganska snabbt att lägga ut i molnet. Men man kan också ha en valfrihet att köra vissa delar i molnet och vissa delar på platsen, så att säga. På affärssystemsidan, då tror jag vi snarare kommer se en överföring på många olika tjänster som finns i molnet. Och allt eftersom så kommer de här tjänsterna bli allt fler. Så gradvis tar vi över hela affärssystemet i molnet. Hur lång tid det kommer ta, det återstår att se. Men nu över till dagens snackis, för vår del åtminstone, och det är CRM Online. Steve Ballmer annonserade ju här tidigare på morgonen vårt nya CRM Online-system. Och Dynamics CRM idag innehåller ju sälj, marknad och servicedelar. De här delarna, det är ju lite grann out of the box, även fast ni kan tillpassa dem så som ni önskar att köra dem. Men många, jag tror över hälften av våra kunder idag, använder CRM på ett helt annat sätt. Inte nog med att man använder det som ett säljstödssystem. Man använder det även som ett ärendehanteringssystem. Ett rekryteringssystem. Callcenter och så vidare. Man använder det helt enkelt som en plattform för många olika tjänster. Så man ersätter många av de öarna som ibland hanteras manuellt. Eller utav olika programvaror som man ska underhålla på ett eller annat sätt.